Ska vi se om det har hänt något. Soft. Och ändå upp det här då. Vi har lite belysning. Och här då. Vilket tal. Ska vi se om det har något skoj här uppe kanske. Soft. Gött litet bakom. Ska vi inviga ikväll. Varma handdukar blir det framöver. Så den världsberömda spolningen som spolar på ett helt annat sätt. Och så väldigt långsamt stängande lock. Kan man säga. Det är ingen risk att det smäller till här. Smånöjd måste jag säga. Riktigt smånöjd. Saknar som en gos mysedusch också. Swing.